Letar du efter något? Både några pappersnäsdukar åt min fru. Och Gary, vet du att du är min idol? Det är något särskilt med det också. Jag vill inte förstöra någonting. Inte jag heller. Och Gary. Jag måste gå nu. Det känns som något viktigt hänt mellan oss ikväll. Ett utbyte. She's not wrong. New Walker's Lights with 25% less fat.